Nu ska det bli så otroligt spännande att få höra lite av dina hemliga knep. Hur hjälper du bäst dina tittare och deltagare att skapa en relation till naturen? Vad är det du tycker funkar riktigt bra när du ska engagera grupper? Det kan ju gälla hur du engagerar folk i TV också. Så välkommen Martin och berätta. Tack så mycket. Kul att vara här. Hemliga knep. Fantastiskt. Väldigt klickbar rubrik får man säga. Knep nummer 5 kommer chocka er. Så ska det stå. Det är väl inga hemliga knep direkt. Men det är ganska mycket funderingar som ligger bakom hur man gör när man. Det tror jag gäller oss alla när man försöker engagera människor när man är i naturen. Och genom att försöka göra det i TV så hamnar man i en ganska märklig plats där man dels har ibland har man en gäst. Då har man en person att förhålla sig till. Men sen så har man då den här gruppen som man som naturvägledare då gärna har med sig i skogen. Någon gång man guidar så har man ju sin grupp där. Eller om man föreläser så har man sin grupp så att man ser den. Här är den gruppen bara en kamera. Bakom den kameran så kan det ju stå en muttrande fotograf som är irriterad för att det är något problem med tekniken, och sen så kanske man har en inslagsproducent som är superstressad för att vi har dragit ut på tiden. Och att det går allmänt dåligt eller sådär. Och sen så ska man då mot den lilla gruppen som är bakom kameran så ska man då bara titta på kameran och tänka sig att man har människor som sitter hemma och faktiskt vill vara i skogen. Och det där är ju en distans som man slipper när man har en grupp på riktigt med sig i skogen. Men det lyfter ändå fram en sak som jag tycker är en ganska bra liknelse. Jag tycker den här Paradis ute var väldigt bra. Jag skulle vilja lyfta upp framförallt en grej i den som handlar om sinnen. Där det då handlar om gruppens sinnen i den här texten som är att om deltagarna använder sina sinnen så blir närvaron bättre för dem. Men det handlar ju också som oss som ska försöka förmedla någonting gäller ju att våra sinnen är på plats. Att vi också har med oss öronen och har med oss ögonen och luktsinnet ut i skogen. För det som kan hända när man leder en grupp är att man blir ganska upptagen med att leda sin grupp. Och vad man har tänkt att man ska göra med den här gruppen i skogen. Och det här är extremt mycket när man försöker göra TV så har man ju med sin agenda ut. Man har ett körschema och man har ett manus med saker som man hoppas att liksom det här programmet ska handla om. Och det gör det ju nästan aldrig någonsin när man kommer ut i skogen så handlar det ju ingenting om liksom den här räven vi ska filma. Den kommer ju vi ju inte se. Det finns ju inte en chans att vi ser den räven. Vi kanske inte ens hittar spår efter den. Men vi stöter på någonting helt annat som vi inte hade tänkt oss liksom. Om man går ut och letar efter en räv och ska göra ett program om räv och man stöter på en familj med grävlingar som det inte finns plats för i körschemat och man är stressad, vad gör man då? Och det här gäller ju också som naturvägledare. Vad gör man när man har en agenda med sig ut och sen så är man kanske lite, framförallt när tiden kommer in som en faktor och så blir man stressad. Då fylls man ju med de här sinnena som inte är så bra. Det är inte sinnena som kommer utifrån. Det är en massa sinnen som kommer inifrån när man liksom håller på. Eller om man känner sig osäker på liksom det man ska säga eller så börjar mycket saker handla om egentligen vad jag känner här inne och inte så mycket det som händer där ute. Och min erfarenhet är att den här agendan man har, den är ju värd väldigt, väldigt lite jämfört med det som faktiskt verkligheten hela tiden bjuder på. För om man tar in verkligheten själv, struntar i vad man egentligen var där för att göra, för nu händer det här. Och man kan släppa det andra, det behöver inte vara jättestora saker som händer, det behöver inte komma en björn för att det ska vara häftigt. Det kan ju räcka liksom att just nu så har vi den här större hackspetten här, och då kan det få handla om det. Och i den egna närvaron, när man landar i sig själv, då kommer ju alla de här andra idéerna som man har, liksom sina egna tankar kring saker. Och inte minst så tycker jag att om man kan vara närvarande i stunden så är man också närvarande i gruppen. Jag tycker det är också en väldigt viktig poäng. När man jobbar med TV så är det ju väldigt svårt att vara närvarande i gruppen eftersom det inte riktigt finns. Man får ju tänka sig någon slags grupp där. Men jag tycker också om man har en gäst med sig i skogen så handlar det väldigt mycket om att vara närvarande i den gästen. Och då alltså vara närvarande med sin grupp. Ta in, vad tycker de om det här? Är det någon som ser ut att undra någonting? Lyft fram det, få fram liksom, så att vi tillsammans kan skapa en stund i skogen.
kring de här frågorna. För då kommer allt liksom komma mycket mer naturligt. Det blir ett lättare prat. Man slipper det här att det är någon som står och liksom föreläser. Utan man, börjar man göra det och är närvarande i sin grupp, så ser man ju direkt så här, okej, alla har zoomat ut. Liksom, för här står jag och babblar. Men jag ser att nu har alla gått ifrån sina skärmar här i det här Zoom-mötet. Då kanske jag borde prata om någonting roligare. Eller förstår ni vad jag menar? Att man så här, vad är det jag gör nu som gör att jag tappar min grupp? Då får jag ändra på mig själv eller liksom, rikta fokus mot dem och ta tillbaka, liksom, ställa frågor. Eller, för hur mycket engagemang man själv har, om man skjuter över huvudet på alla som är där, så kommer man ändå inte nå en stund i skogen ihop. Och det tycker jag just när det gäller tv, att man kan ha, att det är en ganska bra liknelse. För tänk på det när ni tittar på tv och det är liksom proffsjournalister som sitter och intervjuar människor i tv. Vad handlar stunden om? Är det ett samtal mellan två människor där vi är inbjudna att lyssna? Och vi också får liksom ibland bli inkopplade i det här samtalet. Liksom så här, att programledaren skickar en blick i kameran eller sådär. Eller är det här en stund där man får se en människa som är fullt upptagen med att vara i tv och råkar ha en gäst med sig som någon slags rekvisita på något vis, kan jag tycka att man ofta ser i tv. Att det är en person som sitter och gör tv och pratar med en person som liksom är där nu när jag gör tv, så har jag också den här gästen. Och det är en otroligt stor skillnad jämfört med att dela ett samtal med en annan människa som också filmas, än att liksom agendan är att nu gör vi tv. Och det är samma sak när man som naturvägledare är i skogen. Är man där liksom och leder en grupp, då finns det en risk att man tappar liksom känslan av att vi är ett gäng människor som är i skogen tillsammans, där jag ska hjälpa dem till att liksom se lite mer saker. För det är en erfarenhet som jag har som de inte har liksom. Men det handlar mycket om deras frågor, deras funderingar och deras upplevelser som vi delar tillsammans. Och min agenda som jag har med mig, det är bra att vara förberedd. Men man måste också vara otroligt snabb med att slänga sin agenda för att skapa en liksom, timme i skogen som blir så bra som möjligt. Och sen hade jag en kort grej som ligger lite utanför det här, bara för att jag tyckte det var så roligt med den här aha-upplevelsen som står på den här listan, där också står what the fuck, tycker jag var väldigt härligt från SLU. Att de där grejerna, när det gäller engagemang, skulle jag bara vilja säga att när det gäller mitt eget engagemang, så tycker jag att om man vill förmedla någonting till andra, så är det väldigt bra att leta inåt till varför tycker jag själv att det här är intressant. Och kommer man fram till svaret att jag tycker inte själv att det här är särskilt intressant, då har man ju ett problem. Det är också en bra liknelse från tv, att om vi ska göra en timme tv om någonting som jag själv inte tycker är särskilt kul, det kommer inte gå så bra. Utan det hela handlar om att då får jag bryta ner det här tills jag hittar vad jag själv tycker är spännande med det. Jag måste hitta någonting jag gillar. Och sen bygger man upp allting igen från den egna ha-upplevelsen. Eller sitt eget liksom, det här gillar jag. Och sen kan man paketera om allting utifrån liksom sin egen kärna till engagemang. För då är det mycket, mycket lättare att prata om liksom. Men om man står där och pratar om någonting som man känner att så här, ja, det här skulle vi kunna för min del skippa, men det här är med i liksom min kursplan eller min agenda. Så då behöver man nog titta på det ett par varv till. För jag tror att det mesta, framförallt i alla fall för mig när det gäller natur, så är ju allt intressant bara man liksom gräver lite till. Om det inte är intressant, så är det förmodligen någonting jag inte har förstått med. Eller så är det inte jätteintressant längre därför att jag kan så mycket om det. Men då måste man tillbaka till det där. Någon gång i tiden så var det för mig en aha-upplevelse i det här. Det är därför jag gillar det fortfarande. Gå tillbaka till den och så utgå alltid därifrån. Det är min liksom, grundarbetsgång eller vad ska jag kalla det. 5 minuter hade jag på mig. Jag har inte kollat på klockan en enda gång, för jag glömde totalt bort den här modererande delen av detta uppdrag.